Går det bara att landa? Ja. Kom igen, du klarar. Just, men jag har ju fan för mycket mags. Så jag vet inte om jag kan ta upp så mycket. Jo, det ska nog gå bra. Okej, öppna. Så. Nä. Vem då? Nu så. Okej, okay, nice. Ja, bra, bra. Okej, så ska vi bara börja med. Nu måste vi använda helikopterns utrymme. Ja. Ja. Så vi slänger ut all mat och äter lite och sånt där då. Måste vi slänga ut? Nej, vi ta en Red Bull. Jag kan ta på mig lite mat, tror jag. Ja. Okej, en kan bara använda det på en gång. Eller på en. Nu har jag använt. Jag kan inte gå in och lagga lite. Vad är du? Är du? Nej, men det var för att jag var... Vad fan, är jag överäten nu igen? Är du överäten? Ja, jag vet, det är så jävla jobbigt. Hur länge... Jag vill vänta, spara lite mat åt mig också. Hur länge är man överäten, så att säga? Jag har ingen aning. Hur är man det? Hur länge är man det? Jag har ingen aning. Jag är också överäten nu, men... Jag antar att vi får se. Ja. Då måste jag nog starta om. Okej, dricker en... Red Bull. Nej, vi kommer ju inte behöva gå runt så mycket nu när vi är helikoptern. Nej, okej. Nej, precis. Nej. You're overeaten. No feeling for tea. Man bara, men kan inte bara sluta äta när jag är mätt? Nej, exakt. Bara, nu orkar jag inte mer. Jag måste äta mer. Alltså, det problemet har jag. Oj då. Ja, jag har faktiskt det. Lite terapi med Kim. När ska. Nej, men jag kan väl säga att jag också har det. Du ljuger. Ja. Ja. Vad var det tänkt på? Jo. Åh, nu går jag ännu långsammare. Okej, spring! Det sa jag. Fan, Jesus. Ja, men typ. Bara. Det ser så här bruna brallor också. Det ser ut som jag skiter på mig. Fan, är det? Åh, shit, det är någon! Vad fan? Det är bara jag. Det är bara Nej, men det var inte det. Jag märkte också att det sköt. Men det är någon där borta bakom buskarna. Som sprang. Men vi går in i helikoptern och kollar på radarn. Mm. Nej. När ska. Eller såg jag fel? Okej, men skulle vi slänga ut all, vad heter det? Nej, vänta, jag är inte det igen. Rabbit meat. Jag är inte det igen. Vänta på mig. Okej, nu ska jag gå och plocka ut dem. Men hörni. Kan någon gå in i helikoptern och kolla på radarn? Åh, nej. Så. Nej, men vad skulle vi göra här egentligen? Ja, just det, cocaine field. Jag kanske borde ta upp lite. Okej, men jag slänger... Nu har 10. Ska vi ta ut det här då? Ja, men jag just går och kolla om det är någon i buskarna. Det är ingen i buskarna. Nej, men jag måste ha sett fel. Jag slänger de här rabbit meat nu. Ja. En gång till. You have gathered one unprocessed cocaine. Okej. Okay, men nu är vi, vad heter det, hela... Trunken. Ja, vi fyller trunken så gott det går. Vi håller på, men vi måste slänga all rabbit meat. Ja. Nej. Jag ska. Inte min rabbit meat. Men det är typ piller på det här. Lite konstigt. What? Vehicle interaction menu. Jaha, nej. Det vill jag inte komma åt. Hur fungerar radarn? Man ser, alltså det är typ prickar. Eller det är fyrkanter och typ trekanter. Trekanter är flygande fordon. Och fyrkanter är typ personer och okay. Markfordon. Om radarn fungerar så är det ingen här. Nej, vad bra. Okay, bra. Ja, fast man tror måste vara pilot för att jag kan ändå inte se någonting på... Eller just det, nej, det behöver man inte alls vara. Oh, just nej, det. Jag är co-pilot, jag ser. Nej, men det är jag menar. Hallå, bara en fråga. Har du sett den här Don't Hug Me I'm Scared? Vem? Don't Hug Me I'm Scared. Jag har inte sett den. Nej, då måste vi visa den sen. Ja, vi måste visa den. Men vad tänkte jag säga? Jo. Nej, det tänker jag inte göra. Men, ja. Har ni gärdat tillräckligt? Just det. Vi måste ta så mycket vi kan. Jo, inventory spaces full. Jag har fullt. Men jag måste lägga till lite i trunken. Nej, men det är fullt där också. Ja, okej, säkert. Har du tagit ut all rabbit hide? Ja, jag har gjort det.
Ja, jag är också. Synd att vi behövde slänga 19. Ja, men jag har 4 rabbit meat på mig. Mm, jag... Ja, nu har jag i alla fall 10 stycken. Dessutom, såna dessutom, jag har, dessutom har jag 2 bolt cutters, jag har 3 lockpicks. Har du 10 unprocessed kokain på dig? Nej, 4. Släng ut dina bolt cutters. Du tjänar mycket mer på att skita i dina bolt cutters. Okej. Okay. Jag har slängt ut min blasting charge, för vi kommer tjäna mycket mer på. Ja, jag kan i alla fall droppa all rabbit meat. Ja, gör det. Det var jag fullt. De andra. Droppa allting förutom kokain. Ta remove. Lockpicks. Nej. Jag ska. Nej, men vänta, först vill jag bara kolla här. Är du säker på att vi ska behålla en kanske? En nej, bolt-cutter. Släng skiten. Vi köper nya i så fall. Ja, kan vi. Och ta unprocessed kokain. Lockpicken kommer jag verkligen inte behöva, de måste jävla onödiga ändå. Ja, det kan vara bra någon gång. Men så, nu har jag tomt där. Vad fan då? Jag vill inte interagera med. Det kommer jag stå en stund. Ja. Rasmus, har du fullt? Ja. Okej, okay, vi kommer ungefär tjäna 90 000 per person. Mm, men vad heter det, man frågar? Skulle vi inte typ kunna uppgradera vår helikopter så vi kan ha mer? Ja, vi kan ju köpa Vi skulle inte... Mohawk som kostar 8,5 miljoner. Ja, vi skulle ta en Orca. Men hallå, vi kör den här som är störst. Så ni har fullt. Vi kör på den största. Så vi kör några coke runs och sen så får typ du behålla alla pengar. Och sen så köper vi en sån, den största. Ja, vi gör så här. Det kostar 8,5 miljoner, men vi... Mm. Men jag menar, om vi får typ 300 000 för varje så borde det gå ganska snabbt ändå. Mm. Nej, men nu kör vi... Vi kommer nu har vi ungefär 500 000 för den här rundan. Jo, precis. Så det blir bara 16 rubel. Ja, man håller en spark för flygen. Men skulle vi bort till Bandit Grace? Ja, vi är på väg hit nu. Jajamensan. Är det ön, eller? Mm. Sen kan vi ju claima det här ganglandet. Mm. Eller ska vi inte först till processing? Nej, vi går till Bandit vägen. Först. Okej. Okay. Därför det är på vägen. Det är några konstiga saker på kartan ute i vattnet. Jag undrar om det är oljespill typ. Så här oljeläckor. Anton broke new life rule forcing respawn. Många ser. Restarten kommer väl inte ske på några timmar igen, va? Det är ungefär 3 timmar. Ah, okej, okay. Bra. Bara fråga, när det är illegal area. Mm. Blir man bannad ifrån att gå dit då? Nej. Annars skulle man, varför skulle det finnas annars liksom? Det är bara att om polisen vet om det så man kan de komma och gripa. Kommer ju antingen böter eller så åker man till fängelse. Annars skulle det inte vara kul att köra, kan jag säga. Okej, okay, nice. Man frågar, om man sticker till Altis Armed Forces. Ja, jag har varit där. Kan man få någonting från det? Alltså, man kan köpa bandit saker. Ja, okej. Okay. Men, ja. Är det värt det? Jag tror en bandit license kostar 1 miljon. Oj. Jävlar. Ja, det är faktiskt mycket. Ja, då får vi jobba på det. Ja. Tyvärr. Jag vet men inte alltså, hur länge jag är uppe idag, men... jag vet inte hur länge jag är uppe idag, men vi får spela i mono och så. Ja, i så fall. Jo, i och för sig. Det är höstlov. Ja, ja, för oss. Ja. Det är ju alltid lov för mig så länge jag är arbetslös så. Ja, jag vet. There you go. Ja, men i alla fall. Tänk så här, nu är det 2,7 km kvar. Och när vi kommer fram, vad ska vi göra då? Bara köpa det eller? För jag menar, om vi inte har tillräckligt med pengar så... Det blir nog bra. Jävla ö. Men om vi har råd för det här, ska vi köpa en banditlicens då? Nej, hallå, hörni. Vi kan inte ha vår lilla gang hideout på den här ön. Här ska jag. Ja, det här är ju bandit island. Okej, så vilka... Vilka av er är det som lagt till mig på Steam? Jag har lagt till det. Jag. Jag har inte gjort det. Vad heter du då?
Jag heter, vad heter jag? Grebin 1999. Va? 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 Lame. Jag ska. Okej. Ska vi landa lite längre bort? Nej, men vi kan landa i skogen. Jag ska. Skriv det om du kan istället. Ja, eller att du kan nog landa på den här lilla kustlinjen här. Här nere? Ja. Okej, jag ser ett ställe. Så långt fram mot vattnet det går. Vad var det vi skulle göra här för sen? Vi ska köpa bandit license. Vi ska kolla. Ja. Men då räcker det med att en springer iväg, va? Ja. Men men hörni, det finns inga här. Nej, men det är bra, men du kan landa. Tänk inte på det. Jag vet. Så. Ja. Nu är ni skjutna. Ja, man ska ha ett startfel till license. Du kan landa på den lilla ön. Nej, ska. Du kan ju landa. Typ vid kustlinjen. Det finns ju en strand där borta, ja, med vägen. Ja, den jag tänkte att du kunde jag landa. Jag tänkte landa här nere. Ja, men gör det då. Ja, lycka till. Pff, där ska. Akta trädet. Någon fick en 50 000 dollars ticket. Jag ser det. De är inte snälla med poliserna. Nej. Riktigt oschyssta. Jag hörde att de är ganska korrupta. Nej, men det är ju alla poliser för sig. Mm. Okay, okay. I Armatea menar du? Typ. De såhär utnyttjar ens pengar. Det är typ det de gör. Eller att jag tror att det går ner perfekt. Ja, för fan. Landar det. Jättebra. Landar det. Det går jätteperfekt. Det känns som om vi kommer glida bakåt. Jag tar det lite längre fram, va? Gör det, gör det. Det här blir perfekt. Det går ner. Och så klickar du ner Z så gott det går när du landar. Oh. Jag redan på sten. Ja, bra, bra, bra. Ner. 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 Åh, oh, perfekt. Får du bara tänka på att typ ta dig framåt när du ska bara. Det är ingen här, Nask. Här inne, okay. 300 000 kostar det. 300 000, det är väl inte så farligt? Nej, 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 det klarar vi. Det är asbra. Det kan vi skaffa idag. Då vet vi, Nask. Vi skaffar det och sen när vi är klara med det så loggar jag ut. Ja, sure. Okej. Okay. Jag tror det är samma här. Oj, pilot ska vi inte det är ta. Så... Ja, nu kommer jag kalla henne för mamma. Men min sambo. Wow. Hon, jag har ju datorn i samma rum som hon sover i, så att jag kan inte vara uppe hur länge som helst. Så det. Ah, okay. Nej, men det finns en dag imorgon också. Ja, ja, men... Nej, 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 det finns. Nej, ska. Vi hinner nog samla ihop så vi får 300 000 ingar. Så innan jag sticker så. Ja. Det är lugnt. Kostar 300 000? Ja. Men det stod för mig att det stod en liten ruta bara, you don't have $4,000 for bandit license. Så jag undrar om det är lite fel marginal. Jag ska, nej jag menar. Men alltså, vad är konsekvenserna, eller vad får man den här bandit rulen? Kan någon typ kolla upp det? Ja, jag ska kolla det. Gör det. Jag stämmer på den lilla sidospegeln du har, Elliot, på, vad heter det, på helikoptern. En backspegel typ. Men vi har väl mer rätt till att skjuta folk då? Att ha en backspegel, jag ska. Nej, men jag har en fråga. Hur många poliser är det inne? Vi kan kolla. En team där. Okej, okay. En, två, tre, fyra. Fyra. Nice. Fyra. Nej. Det står på reglerna. Undrar hur det går för dem. Mm. Okej, okay, okej. Okay. Nu går vi ner för landning. Get down for landing. Ja, vad är det här? Coke Factory. Någon har stängt dörren. Så någon måste ha varit här. Okej, okay, men om det är någon här. Okej, okay, okej. Okay, vänta, vi breachar stället. Jag slänger in en flash när jag ska. Okej, okay, det är ingen här. Okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, jag har team flasher. Håller. Ja, precis. Okej, okay, jag streakar. Nej, jag ska. Okej, okay, men om Elliot går in i processa. Process cocaine! What's up, 1-1-K? Varför är copper price på noll? Kokainträning behöver alla också sen. Jo, oh, precis. Alltså, vad beror, kan man sälja för högre då? Nej. Nej, det är bara det att man kan processa. Jaha, jag kan processa då. Ja, men för jättemycket pengar. Ja, så jag får inte lika mycket den här gången. Du förlorar på det.
Va? Okej, jag har 10 processed cocaine. Ja, skit, jag ska. Mm. Ja, det var lite dumt att jag, det var lite dumt att jag processade. Kan jag sticka ifrån nu? Ja, okej, bra. Jag sket i det. Så jag har 7 stycken just nu. Amen. Vad har du gjort med de andra? Ja, det undrar jag också. Jag tror de försvann. Ja, då får du mindre pengar. Grattis. Ja, grattis, tack. Ja, men vad fan, vadå? Ska jag inte över till er då? Ska ni... Elliot, se till när du vill ha 10 stycken från mig. Ja, det var samma här. Mm. Det var det jag tänkte på. Säg till när du har 9 stycken från mig. Och så ser du ifall du vill ha ett mag. Det behövs inte. Just det, Rasmus. Vad är det här förresten? Hur mycket kostar det för att processa det? 15 000. Vänta, what? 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 Det är så farligt. What? Vänta, vänta, va? Kom och kolla på det här, ni. Ja. Kolla vad det står här. Warning, do not pee on the electrical fence. What the fuck? Jag ska skjuta sen nu. Jag ska. Oh shit. Nej, men jag typ fan kan skjuta på det här. Ska jag skjuta på den här? Ska jag göra det? Ska... Nej, kulorna kan studsa. Oh, det brinner. Ska. Ah, lite varmt. Ska inte någon du ska nog inte stå nära den där, Kim. Då. Vänta, det ligger pengar. Det ligger pengar. Var? Nej, jag kan inte ta upp dem. Av någon anledning har jag massiva FPS-drops. Nej, man kan inte ta upp dem. Okej, nu har jag 20 processed cocaine i den här. Bra. Vill du, kan du ta lite för mig? Mm. Kan ni ge oss? Nu får jag mina pengar. Okej. Grebin. Give. Grebin return 2. Okej, jag fick 2 tillbaka. Just nu har vi, efter det här så har vi 30 processed cocaine. Mm. Får jag skjuta den? Om alla behåller 10 var, så får vi 5 utav helikoptern sen också. Ja, men jag har 9 stycken på mig, så det är bara så att du behöver det. Okej. Det låter som att vi inte är ensamma. Okej, men hur tar man fram sitt vapen? Shift, du scrollar och så ser du att... Ja, men jag får inte upp någonting. Man kan klicka, klicka i och så ser om ditt vapen är din lilla... Nej. Ctrl H. Ja, det kan man också göra för sig. Nej, okej. Jens, kom in hit. Ja, jag ska bara kolla om det är någon på radon. Det var ingen. Jag ska säga get out. Get out. Jag springer. Ja, ska jag ge det sista? Gör det. Men se till när du kan få 10 av mig då. Så. Ja. Okej. Okay. Sådär. Medans så vänta. Tror jag ska träna lite. Så att... tycker vi gör det. Vad ska du träna på? Nu kan du ge mig... Stela armarna, så att jag känner att... Kim, du kan ge mig 8 stycken. Det här är den sämsta push-upsen jag någonsin sett. Han står... Okej, jag tar en gång till. Kolla på den. Jag får med att jag hörde någon springa här ute. Kan du kolla om det är något, Jens? Sure. Jag kollar också. Mm, jag med. Okej, vem går ut först? Jag hörde fotsteg. Wow. Shit, jag blev alldeles rädd. Det är någon i den här dumpstern jag ska. Ingen i... Du kan ge mig 8 stycken. Ja, jag ska bara försöka komma in här så. Hur ser man... Var 8? Ja, därför jag har radon? Redan 2. Förresten, uh-huh. Jag kan försöka ge dig. Hur ser man radon? Så, ja, den är där uppe. Okej, men det fanns ingenting där. Så, get out och... Sådär, jag låste dem. Ja. Det verkar vara tomt. Det kostar 250 000. Ge mig 8 då. Ja, ge mig... 2. Ge mig 2. 2 då. Sätt igen när du gett mig 8 stycken så. Jag ska. Okej, ja, men alla ska få 15 stycken process. Jag tror ni pratade om 1000 spänn eller något sånt. Så ge mig 2000. Vänta hörni, Alexanders orka blev impounded.
Yes. Det var den vi stod för. Fan vad kul. Jo. Han som tog vår helikopter. Eller han som tog tillbaka vår helikopter. Ska vi inte bara så att någon säljer och sen så delar vi upp det bara? Okej. Okay. Ja. Måste vi. Jag ska. Alla de här pengarna jag är sugen på. Fan, har du plats nu eller? Ja, nu har jag det. Vänta, nu, Rasmus, kan du ge mig? Yes. Nu har fått två av mig, jag vill ha två tillbaks. Okay. Hur mycket kan du ta? Jag har två tillbaka. Okej, okay, så du, jag kunde bara ha, du fick tillbaka en. Men hur mycket kan jag ge dig? Jag tror du kunde ha 12. Hur mycket du har? Kan du ta 9 stycken? Shit, jag blev så rädd när jag såg den här fjärde snubben. Kunde du det? Det är ju själva. Elias. Vad sa du? Kunde du det? 9. Ja, jag kan ta 10. Okej. Du har fått 2 av mig. You returned 1 cocaine because they couldn't hold that, that amount. Fuck! Folk kör ju bara copper runs alltså. Men copper är väl inte lika bra eller? Nej, oh shit, jag höll på att bugga fast i vägen. Det var dumt. Riktigt dumt. Nu ska jag se om det här går, jag hoppas jag inte dör nu. Har vi... 2... Hörni. Nu är det bara 3 poliser online. Jävlar, det är, kolla, han gör push-ups i luften. Hallå, Kim, kolla. Ja, jag såg det. Okay. Jag uppmuntrar inte hans beteende bara. Okej. Okay. Okej, let's go. Okej. Okej, gör du några stycken? Jag vill ha två stycken fortfarande. Två stycken? Ja. Nej, men jag fick ju bara... Okay. Det stod att jag tror jag fick alla mina. Vi lägger in allt då. Jag ska ha 2 stycken i alla fall. Så. Nej, vi har allt på oss. Vad är det? Vänta, jag har fortfarande en unprocessed cocaine. Ja, men jag tror inte det. Jag ska ha 2 stycken i alla fall. Ska jag slänga ut dem? Kom, nej. Är det här nu? Hallå, ska jag take controls? Kör. Nej. Jo då. Kan jag få 2 stycken eller? Ja, men jag här. Du får det här borta. Okej. Då är frågan. Hur mycket har ni var nu? Jag har 13 och en unprocessed. Ska jag slänga ut dem? Nej, jag är inte det. Okej. Okay. Vi ska ha 15 var. Mm. Men jag kan inte ha 15 om jag, vad heter det? Om jag har kvar den här. Jag har bara 10. Vad fan handlar det om? Jag menar, jag har 11. Jag kan ta mig. Ja, men vi delar den. Kan ni sluta låsa dem? Okej, vi är lite efterblivna. Kunde jag plocka upp 15 stycken av processed? Vänta lite. Ja, alltså jag vet inte hur det där funkar. Nu kör vi bara här. Nej, kolla. Processed väger mindre än vad unprocessed. Okej, men då så. Men nu kör vi bara här. Jag har 10 på mig i alla fall, så det är lugnt. Ja, men vi delar upp det sen ändå. Någon i chatten, Mohammed, han frågar om någon har en rånarmask han kan få köpa. Vad fan ska jag göra med det? Jag vet inte fan. Ska vi bara göra så att mask? Någon säljer dem och sen så bara delar vi upp det igen som förra gången? Ja, sen så sen kan vi sticka, annars ska vi sticka imorgon och köpa det där licenset. Nej, jag tycker vi skaffar den nu så vi får det över. Aj, oj, för sig. Då måste vi åka tillbaka och lägga in pengarna. Är någon som loggar ut så får den personen fixa det, får vi fixa mer imorgon. Ja. Det är lugnt. Carpenter over Mohammed. Stackars Carpenter Mohammed. Han som gör råna nu va? Nej, men fin utsikt. Jag vill bara ha råd så jag kan köpa en helikopter. Jag också vill ha pengar egentligen så att jag kan göra den själv. Jo, ja. Men det är alltid bra om du kan få licens för att göra. Ja. Ja. Jo, i och för sig. Men det är nice om du lär dig flyga. Det är inte så svårt. Nej, jag ska spela single player. Ja, nej, eller ska du köra scenario. Ja, men det finns inte bra. Som på Arma 2. Bara att han har kört om två. Med shift du gasar. Det är precis som Cold Wars, bara att man använder mina fram. Hoppas inte poliserna är här som de var förra gången. Nej, det tror jag inte. Men de kan göra lite konstiga så här impuls. Ja, därför jag ser någonting på radarn som är precis vid... Jag kan inte se något på radarn. Det är en helikopter. Jag kan inte se. Jag ser den härifrån. Det är en helikopter. Okej.
Då... Vi rånar dem. Nej. Var beredda. Elliot. Ja, men vi rånar dem. Jo, vi rånar dem. Okej. Var är de? Där. Shit, de försöker fly. Vad är de? Ja, där. Nej, de har hoppat in. Jag tror han börjar lyfta. Det är lugnt, om de landar. Nej. Eller om de inte gör det så skjuter jag. Jo, de börjar lyfta. Okej. Vi ropar på dem. Ut ur helikoptern, okej? Landa så fort som möjligt. Jag ska skrika att vi är vänliga. Ja. We are friendly! Skjut. Fan vad kul. Han fick en fly. Vänta. Vänta! Han kraschar! Okej. Flyg dit! Vi sticker in! Baila! Fort! De har ju hur mycket pengar som helst på sig. Jag vet! Vi åker dit. Kom igen hörni. Oh shit! Nej! Hoppa in fort! Starta! Starta! Okej, vi redan på att inte bli nya skjutna. Nej, han hoppar in! Jag ser han springa! Okej, men vi dödar honom. Nej, men han kommer försöka skjuta på oss, okej? Landa långt ifrån i så fall. Ja, vänta, det är ingen idé. Han kanske skjuter ner oss härifrån, så vi stannar här och skjuter han istället. Ska vi stanna här? Ja, jo, för han kan skjuta oss. Okej, stanna där vi då. Stanna. En stanna i helikoptern. Han försöker, jag kan sitta... Han försöker prepara. Luta med dig. Nej, men förlåt. Jag kör lite närmare. Men han är där borta vid helikoptern. Han står bak. Jag kan inte se helikoptern. Kom. Ja, där borta ja. Ja, vi hinner. Lämnar jag ur. Ja, stick fram. Du dog ur? Ja, men jag dog inte. Nej, okej. Okay. Nej. Landa. Jag tar fram kikare. Nej, vänta. Han står där med vapen, tror jag. Jo, men landa så går vi dit och dödar honom. Han står där med vapen. Ja. Vi kom omringa honom flera olika håll. Vi skjuter honom. Ja. Jag tar fram mitt andra vapen så går längre. Jag fick honom! Nice! Nej, vänta, han lever! Det är en till, person! Han lever, det var två stycken. Eller? Ja, jag skjuter så gott det går, men... Jag ser han! Snacka om att jag är långt ifrån, jag höll på att skjuta er. Oh shit. Bra, skjut! Jag fick honom! Bra! Snacka, det här var militär taktik. Ja, alltså. Fy fan. Rasmus? Ja. Jag behöver mag. Ja, men nej, vänta, få... det är inte han. Han är fortfarande kvar. Den här helikoptern då. Han är fortfarande kvar, okej. Ta det lugnt nu. Akta, han kan skjuta bakifrån. Ja, men den här funkar ju fan perfekt. Jag kommer från en helikopter så nu vet jag. Jag vet inte fan varför han kraschar. Men vi kanske dödade honom. Jag träffade hans motor. Nej, men den är hel. Ja, men lever den här personen som vi sköt? Han repairade den ju. Lever vi på personen som sköt? Ja, eller lever vi på sig? Han som flydde in i skogen lever. Ja, okej. Han kanske kan skjuta oss. Kan du ge mig lite mag? Hallå, han kanske skjuter oss, det är det. Oh, vem är det där? Det är jag. Där borta. Jaha, det är du. Okej, vet du vad? Jag ska... Hur ger din mag då? Gå in på I. Ta maggen och sen droppa ner på marken. Okej, den här personen har PDW. Vad hittar jag magsen? Han har en kompass. Den PDW, den är som mainvapen. Ja, jag vet, men han har ett scope till också. Jag kan slänga den på marken. Han har night goggles. Ja, gör det. Han har en backpack. Han har square spectacles. De här pengarna vill du ta upp om vi inte flyttar på fordonet. Nej, det är det jag tänkte på. Men jag har typ 4 mag. Ska vi... Ja, men ta... Det ligger 7 mags där. Så vi kan ta dem. Den här personen... På fordonet. Men den här personen överlevde ju. Men kan någon lyfta med den? Det finns en väska om någon behöver. Ja, men hörni, personen... Och jag stal hans night vision goggles. Hallå, personen överlevde ju. Ja, men jag siktar. Om någon flyttar på helikoptern så siktar jag mot skogen. Ja, sure. Jag flyttar på den. Jag ska ta den. Hur tar man upp pengarna då? Ja, men du måste flytta på... Jaha, hörni! Ja. Han har ingen bensin. Jaha. Oh shit. Fan. Ja, då kan vi inte ta pengarna. Nej. Vänta, jag testar en grej. Ska vi råna personerna borta och fråga om han har? Vilken då? Vänta! Jag tyckte jag såg han! Är du säker? Ja, jag tyckte jag såg han bakom en buske här. Så att... Okej, hörni. Vi går fram långsamt mot buskarna allihopa, okej? Mm. Aj. Så rånar han, okej?
Vänta, vart är han? Jag menar, men jag tror han är bakom ett par buskar. Just det, var, låste någon helikoptern? Nej. Nej, vi hann inte. Det kanske borde gå. Jo, vänta, han är död, han är död. Jag ser en fot sticka upp i marken här. Var? Men just det, Jens, han... Jens, han vi döda. Nej, det är en jävla hare. Det är en jävla hare. Det död, borta jävla vid marknaden. Vad sa du? Han vi döda, det var han som låg död borta vid marknaden. Ah, okej, okay. Men du, det är en hare. Det syns en jävla fot så sticka. Okej, han verkar ha stuckit den här snubben. Jag tror inte ja, men det var bra jobbat, vi tjänade ingenting på det, men... Nej, nu kanske polisen är på väg hit också. Nej. Men vi sticker. Ja, men du. Nu sticker vi processor. Vem är borta vid helikoptern? Ja, det är jag. Herregud, ta lugnt. Jag är på att skjuta dig nu igen. Jag kan inte springa. Någon ingen fuel, eller? Det var nog därför en krock... Jag tror att de typ försökte fixa fram fuel eller någonting. Nej, men och kolla, sen... så här tror jag det var. Så här tror jag det var. Vi råkade skjuta på, eller vi sköt ut deras fuel grej. Så all åkte ut. Så de repairade den. Men de hade ju ändå ingen fuel. Ja, nice. Ingen som vill ha first aid kit eller sådär. Eller nej, inte. Nej, det är ingen som vill ha... Vänta! Han har ju en backpack som han har saker i här. Vad är det då? Det är en toolkit, två toolkit och två first aid kits. Jag tar det, men det är bra. Men det är bara för att jag undrar bara för att jag har en till backpack med bättre saker i. Typ, vad har jag i den förresten? Men... Där har jag en toolkit och två... Man ska gå till en bensinstation. Förlåt, jag avrättar er, men... Fan, Elliot, vad ska jag... Okej, men vi går och processar kokainet och sen så sticker vi till en bensinstation då. Okej, men hörni... Jag tror jag kommer bli bannad. Varför? Men min lilla bror känner adminen, så... Nice. Vad sa du? Varför skulle du bli bannad? Min Kai känner adminen. Okay. Därför, alltså, jag tror inte att de hörde. Vi typ bara började skjuta på dem. Mm. Nej, men vi sa det jätte... Vi är fyra stycken mot två. Ja, och sen, okej, okay, om vi säger vi sa det flera gånger, det, så är det liksom... Och de sköt mot oss. Gjorde de? Nej, men vi säger det. Ja. Han siktade mot oss. Nej, han sköt. Ja, han sköt. Mm. Så enkelt var det. Ta kokainet i helikoptern också. Ja. Måste bara gå och sälja det först. Kan bara en sälja mot gången, eller? Nej. Drug dealer, sell item. Jag fick 110 000. Nej. Jag vet inte hur mycket pengar jag fick. Du måste trycka på dem. Jag vet, men jag... Jag fick 70 000. Jag har 105 000 i mitt inventory, jag hade typ 15. Jag har... Var är ni någonstans? Vi ger allting till Elliot. Har ni åkt iväg? Nej. Var är ni? Vi är här inne. Ni kan inte se er. Okej, men då ger jag dig 95 000 då, Elliot. Okej. Okay. Eller typ, ge allt ni har. Eller vänta. Vänta, Jens, är du kvar där borta vid den förra? Vid... Ja. Jaha. Har ni åkt iväg? Ja. Ja, men hörni, jag är så här carrying too much weight. Ja. Alltså, det är... Men vi kan komma och hämta dig. Ja. Elliot, jag ger dig pengarna jag fick från koket. Hörni. Jag håller, kan ni komma hit så fort som möjligt? För att jag vill inte bli dödad av den här. Okej, sådär, nu har du fått den. Okej, jag har 287 000, om ni stannar här så åker jag och hämtar Jens. Så säljer han det så delar vi det på fyra. Mm. Ja, jag gav dig 72 000. Ja. Jävla skit, en av mitt vapen skakar. Jag typ skjuter på någonting jag tror är han, men... Jag vet inte vad det är med mig, men jag kan typ inte jag se. Jag kollar på dig med kikare, men jag ser ingenting runt omkring dig. Nej, bra. Där ser jag. Okej, okay, jag kommer. Jag springer. Bra. Nej, men vi kommer nog klara här, galant. Tror jag.